Har du fått böter? Du kan få fängelse om du inte betalar dem. Va? Du hörde rätt. Om du inte betalar dina böter kan du till slut få fängelse. Välkomna tillbaka till Advokatsnack. David Massi här. Idag ska vi prata om böter, eller framförallt när böter kan omvandlas till fängelse. Ja, böter kan faktiskt omvandlas till fängelse. Vi skippar försnacket och hoppar direkt in i videon så fort ni har tryckt på den där gilla-knappen. När man får böter så drivs dessa in till staten antingen genom en frivillig betalning av den bötfällde, vilket givetvis är det vanligaste sättet, eller genom indrivning av kronofogden. Indrivning av böter kan ske så fort domen har vunnit laga kraft eller föreläggandet godkänns, och då startas en indrivningsprocess hos kronofogden som till slut kan leda till utmätning av den bötfälldes tillgångar. Men vad händer om den bötfällde inte har några tillgångar som går att utmäta? Vad händer om personen fortsätter att gång på gång få böter som man vägrar att betala eller inte kan betala? I det läget finns en möjlighet i bötesverkställighetslagen att omvandla böterna till ett fängelsestraff. Förutsättningarna för att det ska bli aktuellt är om den bötfällde inte betalar och det beror på trots hos den bötfällde, eller om det av särskilda skäl är motiverat ur allmän synpunkt. Ja, i det läget kan då böter omvandlas till ett fängelsestraff. Straffet, ja, det kan då bli fängelse i upp till 3 månader. Tidigare, innan 1 januari 2021, så krävdes det att bötesbeloppet inte hade betalats in av uppenbar tredska. Numera räcker det med trots, eller som tidigare, att det är motiverat ur allmän synpunkt. Den här förändringen, den gjordes i syfte att fler ska få avtjäna ett fängelsestraff om de inte betalar sina böter. Då kanske ni undrar, David, hur mycket böter krävs? Räcker det med en bot, 2 eller 3? Ja, det kan faktiskt räcka med några enstaka böter för att böter ska omvandlas till ett fängelsestraff om skälet till den uteblivna betalningen är trots. Det vill säga att personen egentligen kan betala men vägrar att betala. Han kanske har tömt sina bankkonton. Han kanske har överfört sina tillgångar genom skentransaktioner på andra personer, så att kronofogden inte kan utmäta några tillgångar. I det läget, om trots kan konstateras, så kan en böteskuld omvandlas till ett fängelsestraff. Men hur ligger det då till med personer som inte gör det här på grund av trots? De har helt enkelt inga utmätningsbara tillgångar, men ändå så får de böter gång på gång. Hur ligger det till i det läget? Det är i det läget det kan bli särskilt motiverat ur allmän synpunkt. Låt mig förklara med ett purfärskt avgörande från Högsta domstolen. En man i 35-årsåldern hade samlat på sig ett stort antal böter som han inte hade betalat. Under en period om 1 år och 9 månader hade han samlat på sig 20 bötesskulder som var obetalda. Det rörde sig främst om penningböter på grund av trafikförseelser, men i några enstaka fall så rörde det sig också om dagsböter för bokföringsbrott, ringa narkotikabrott och rattfylleri. Åklagaren tröttnade till slut på den här mannen som uppenbarligen inte betalade sina böter och stämde mannen till rätten med en begäran om att böterna skulle omvandlas till ett fängelsestraff. Skälet, enligt åklagaren, till varför böterna skulle omvandlas till ett fängelsestraff var i första hand på grund av trots, det vill säga att mannen vägrar betala sina skulder. Men i andra hand gjorde åklagaren gällande att böterna under alla förhållanden skulle omvandlas till ett fängelsestraff då det var särskilt motiverat ur allmän synpunkt. Målet kom att gå hela vägen till Högsta domstolen. Högsta domstolen, de konstaterar att mannen dessutom under handläggningen i Högsta domstolen hade fått ytterligare 4 böter som han inte hade betalat. Totalt rörde det sig nu om 24 obetalda bötesskulder till ett belopp som vida översteg 40 000 kronor. Högsta domstolen konstaterar att mannen hade inte gjort en enda frivillig betalning. De konstaterar också att han inte har några utmätningsbara tillgångar. Huruvida mannen vägrat betala på grund av trots, ja, det uttalar sig inte Högsta domstolen om. Men däremot konstaterar Högsta domstolen att det skulle framstå som stötande ur allmän synpunkt om böterna inte omvandlades till ett fängelsestraff. En omvandling av böter till ett fängelsestraff var särskilt motiverat ur allmän synpunkt. Mannen fick 2 månaders fängelse. I det här fallet kom Högsta domstolen fram till att mannen hade blivit bötesimmun. Men hur ligger det då till om domstolen fattar ett beslut om att böter ska omvandlas till ett fängelse? Man får ett straff på 2 månaders fängelse som den här killen har fått. Är det då kört? Måste man avtjäna fängelsestraffet? Nej, man kan fortfarande betala av böterna. Och gör man det,
ja, då slipper man fängelsestraffet. Den här mannen, han hade ju dömts till böter för ringa narkotikabrott. Men visste du att överlåtelser av även små mängder narkotika faktiskt kan leda till fängelse? Ja, till och med så lite som 1 gram narkotika kan leda till 6 månaders fängelse. Vill du veta mer om det? Titta på den här videon här uppe. Tack för idag. Vi ses snart igen.